Hur gör man en riktigt snabb, riktigt god mac and cheese? Jag ska visa dig. Igår var det lite utgång och idag är jag riktigt sugen på någonting flötigt och lite stabbigt. Och då tänkte jag ju mac and cheese. Och jag har länge funderat på hur man ska göra en mac and cheese riktigt snabbt. Och det slog mig, vad händer om man tar helt vanliga ostbågar, mixar upp dem och kokar upp dem i mjölk, blandar i makaroner och i med massa härlig cheddarost så att det smälter ner. Lägger upp din form, lägger på ännu mer ost och gratinerar av det. Ja, vad har vi då? Vi borde ha en riktigt god mac and cheese. Och istället för en bechamel så tänkte jag att själva ostbågarna skulle få bli det som, vad ska man säga, stabbar upp själva mjölksåsen. Eller ostsåsen. Och sen naturligtvis ännu mer ost då. Så att det här har jag funderat på och tänkte testa. Så att ni ska få hänga med mig när jag testar det här helt enkelt. Vad har vi då att jobba med? Jag tänkte med först vanliga, hedliga svenska ostbågar. Och sen hittade jag en påse från förra året med de här cheese snowballs. Och det passar ju rätt bra nu när det faktiskt är lite vinter. Så jag tänkte köra dem som bas. Och sen så tänkte jag köra Väddömejeriets cheddarost. Nu har jag vakuumförpackat dem här för att ibland så hittar jag dem nedsatt pris på butiken och då passar jag på att köpa dem som finns och så vakuumpackar jag dem lite lätt, alltså lättvackar dem och fryser in dem så jag alltid har god cheddarost i frysen. Och jag kör helt sonika ner ett helt gäng med de här ostbollarna eller ostbågarna om man har såna i en mixer och pulveriserar dem för det ska liksom bli mjölet som ska stabba upp mjölken. På med locket och kör skit nu då. Så där, nu har vi ett fint pulver av ostbågarna och det här blir ju som sagt stabiliseringen och basen till såsen. Sen värmer jag upp lite mjölk. Och så rör jag ner det här pulvret från ostbågarna bara rakt ner i mjölken och sen låter jag det sjuda till eller koka upp så att det liksom stabbar till sig. Det är i alla fall min teori att det ska funka. Alltså precis som jag ville så blev det tjockt direkt. Och det här är rätt häftigt. Kolla på det här. Oj, ser man det här ens när man... ja. Oj, droppade. Men det blev en tjock, härlig, krämig sås som jag nu ska smälta ner ost i. Mm, gott redan nu. Jag har tjockat ett helt paket med den här cheddan från Väddö, så jag tar ungefär hälften. Alltså om inte det här är en härlig ostsås så vet inte jag vad som är en härlig ostsås. Alltså kolla på den. Den är riktigt krämig och liksom härlig och tjock och rinnig. Alltså det här blev succé. Nästan bättre än vad jag tänkte att det skulle bli. Mm. Fan vad bra. Nu drar vi ner mackisarna. Okej, helt vanliga snabb makaroner kokta i 3 minuter. De går i. Vi lägger upp din form. Redan nu så är det ju en mac and cheese skulle man kunna säga. Men jag vill ge ännu mer ost och så vill jag ha den här lite härliga gratinerade ytan. Så att upp i en form och in i en airfryer. Och jag har hämtat en liten form som jag bara skickar upp själva mac and cheesen i. Så, och sen ännu mer ost. Så där, airfryer. Jag 200 grader kanske i ett par minuter, bara så att det smälter.
Så där, nu har det gått typ 5 minuter så vi kollar hur det ser ut. Aj, det var riktigt varmt. Okej, det här ser ju inte alls otrevligt ut. Alltså den är härligt. Ah, den är jättevarm. Men det är väl det som grejen också, att den är riktigt skönt gratinerad. Osten på toppen har smält. Oj! Så. Osten på toppen har smält. Alltså den är fin, den är gul. Precis som jag vill ha den. Och nu är det bara att gå in. Så får vi se vad vi har landat med den här jättesnabba mac and cheesen. Som ni kan slänga ihop men typ när som helst. Okej, nu äntligen. Och jag är lika förväntansfull och spänd som ni förhoppningsvis är. För att jag har ju inte testat det här förr. Ni hänger med mig första gången jag gör det här. Så att det här ska bli kul att faktiskt visa någonting som jag hade gjort. Och ni får vara med mig och smaka på det första gången jag faktiskt smakar på det överhuvudtaget. Så att vi kör! Det här är ju... Ja, ni ser ju. Det här ser ju verkligen ut som en härlig mac and cheese. Så att vi provar. Krämig, härlig, den ryker, den är varm. Vi ska få med oss lite ost. Goffig, geggig, ostig, härlig. Och jag tror att det kan bli ganska gott om man äter det här tillsammans med till exempel jalapeño. Och det måste jag testa också. Så att jag har lite jalapeño här. Så att vi lägger på en sån liten klutt bara. Så får vi se vad vi landar med den. Mm. Mm. Otroligt gott. Så att det här är då min nyuppfunna snabb version av en mac and cheese. Och jag hoppas att ni gillar när jag labbar i köket och att ni gillar att hänga med på det. Och det får ni jättegärna berätta om i kommentarerna om ni faktiskt gör det. Och så att jag hoppas att vi ses nästa vecka i nästa video. Och att ni prenumererar och att ni ger mig en tumme upp om ni gillar klippet. Ja, men ni vet det där. Så att vi ses nästa vecka. Ha det bra. Ciao.